Hungrar barnen så är det föräldrarnas fel. Ja, så skriver krönikören Lena Andersson i Svenska Dagbladet och vänder sig mot att politiker pratar om att svenska barn går hungriga. Och så ger de förslag på hur fattiga föräldrar kan laga billig näringsriktig mat till sina barn. Och det här har väckt känslor bland krönikörer och ledarskribenter. Snart ska vi få höra Lena Andersson och Aftonbladets Erik Rosén här i studion. Men först lite om varför den här debatten förs just nu. Ett av årets konkreta politiska förslag från Socialdemokraterna kom den 1 maj. Och det handlade om mat. Vi kan ju inte låta barnen betala priset för den ekonomiska krisen. Och därför vill vi säkerställa att alla barn i Sverige ska kunna få ett rejält mål mat om dagen. Förslaget om matbespisning på sommarlovet kom efter flera rapporter om att en del barn inte får tillräckligt att äta. I tuffare ekonomiska tider och efter kraftiga prishöjningar på mat rapporterade flera skolor om att det går åt mycket mera mat på skolluncherna. Särskilt fredagar och måndagar, vilket kan tyda på att barnen får mindre mat hemma på helgerna. En undersökning gjord av Röda Korset, Hyresgästföreningen, Maj Blomman och Rädda Barnen pekade åt samma håll. Enligt rapporten har nästan var tolfte genomsnittliga barnfamilj i Sverige inte råd att ge sina barn näringsrik mat alla dagar i veckan. Bland ensamstående med en inkomst under 35 000 kronor i månaden säger var tredje förälder att de inte har råd att ge sina barn bra mat alla dagar i veckan. Frågan märktes också tydligt under partiledardebatten nyligen i SVT. Vi ser att 10, 11, 12-åringar de slutar på sin idrott, på sin gymnastik och annat för att man ser att det konkurrerar med matkassen och elräkningen. Ensamstående föräldrar som inte har möjlighet att sätta mat på bordet. Och att sänka skatterna till dem med de absolut lägsta inkomsterna. För det är det som fyller kylskåpen, det är det som ser till att föräldrar faktiskt kan skicka barnen utan att vara hungriga till skolan. Nu säger jag välkommen hit till Lena Andersson, författare och fristående krönikör på Svenska Dagbladet och Erik Rosén, redaktör på Aftonbladet Kultur. Lena Andersson, i din krönika då så vänder du mot just det här att politiker säger att barn går hungriga till skolan. Och du menar också att om de är hungriga så är det föräldrarnas fel. Berätta, hur tänker du här? Jag menar att det är föräldrarnas ansvar. Det kan inte komma som en överraskning för människor att det är föräldrarnas ansvar att ta hand om sina barn. Dessutom fanns det en glidning här i reportaget för att det sägs att man kan inte ge barnen bra mat. Men nu är det hunger det talas om i diskussionen. Man har inte råd att sätta mat på bordet. Och det, då skriver jag i min text att den mättande maten är den billigaste maten. Det finns massor med väldigt mättande mat som inte kostar mycket. Och jag räknar upp olika exempel på detta då. Havregryn, stärkelse, det som människor har levt på i alla tider, i alla kulturer, stapelvaror. Mm. Även om det har gått upp också så är det inte dyrt per energienhet. Det är liksom ett faktum. Och man blir mätt på den maten så pass att man inte behöver gå hungrig till skolan. Så det kan ju också bero på andra saker, att man går hungrig, om man går hungrig. Och det går att åtgärda ganska lätt. Mm. Erik Rosén, du är en av många då som har provocerats av den här texten. Vad är det som provocerar så mycket? Det som provocerar mig är att vi har en svår ekonomisk kris där matpriser har ökat enormt mycket, där väldigt många hushåll är drabbade och där de fattigaste är allra hårdast drabbade. Och då kommer det in en text som Lena Andersson som leder till en helt irrelevant debatt om liksom, kalorier i havre eller om ordet hungrig istället för att handla om hur vi löser det här problemet. Och hennes text blir också indirekt och direkt ett sätt att underkänna de vittnesmål som finns från skolorna där man pratar om att barnen kommer hungriga. Det blir ett sätt att underkänna Stadsmissionen som säger att 70% av deras insatser handlar om att hjälpa folk med mat för att Lena Andersson har räknat ut hur många kalorier det är i ris. Det blir ett sätt att avpolitisera en politisk fråga, friskriva politikerna från ansvar och gå framåt på ett sätt som aldrig kommer lösa samhällsproblemet. Mm. Du suckar här. Jaha, nej, det gjorde jag inte. Jag andades. Hur kan det vara irrelevant med energi när det är det handlar om?
Alltså hunger handlar om energi. Hur kan det vara irrelevant vad maten består av? Det är precis det som är problemet, för att man är så okonkret och använder hunger som en slags metafor för jämlikhet, fattigdom. Det är inte en metafor. Det hunger hade är reellt. Varit relevant om det var så att det kom en ny information som folk inte kände till och kunde använda eller skulle använda i sina liv. Men så är det ju inte. Folk vet att havre och ris går att äta. Det är inte det det handlar om. Det är en mycket mer sammansatt bild än så. Och det, eftersom du är en intellektuell person, det blir nästan anti-intellektuellt att vägra se sammanhanget som det här liksom skrivs i. Och varför är de hungriga då om de vet att havregryn är bra på morgonen innan man går till skolan? De är hungriga därför att de här familjerna har inte mat, de har inte pengar till el, de har inte pengar till räkningar. De har pengar till havre. Det finns gott om familjer som har minus på kontot efter att räkningarna har betalats. Tror inte du på det? Men svälter de då? Alltså då har vi alltså svält i Sverige om man inte har råd med havregrynsgröt på morgonen. Det är vad du säger, att vi har svält i Sverige. Det finns människor som inte äter sig mätta i Sverige för att de har för lite pengar. Det kostar 70 euro att äta en sallig gröt. Tror du att de ljuger då? Ska statsmissionen säga när någon kommer, vi behöver mat? Nej, då gå hem och läs Lena Anderssons text istället. Det ska de absolut inte göra. De ska köpa mat som är billig när de inte har pengar. Det är jättebra om folk köper mat som är billig, men den informationen man får i din text, det är inte till nytta för någon. För det här är inte nyhet för någon. Det gör är att avpolitisera frågan, individualisera den. Nej, men inte läsa man Svenska Dagbladets ledarsida för att få information om mat. Du vänder emot begreppet hunger, att politikerna använder sig av mat och hunger. Varför är det ett problem? Därför att hunger är ett mycket konkret och reellt, och det måste ju avhjälpas med det som avhjälper hunger, nämligen att äta. Mm. Men menar du att det inte är ett problem då att politikerna säger att barn går hungriga i Sverige? Nej, men barn går hungriga i Sverige. Folk får inte ihop månaden. De kanske har pengar i början på månaden. De kanske har pengar till hyran, men de saknar pengar till olika saker. Familjer går minus hela tiden. Det är, inte en kontroversiell uppfattning. Äter de inte alltså då alls? Eller? De måste ju äta någonting. Ja, människor äter. Ja, människor äter. Och vad äter de då? Om de inte har några pengar. Du får fråga dem. Nej, jag frågar dig. Om de inte har några pengar, då säger jag, ät det billigaste du kan hitta. Jag kan det är också det bästa du kan hitta det väldigt ofta är. Väldigt ofta är det så att i hushåll där man inte har pengar till mat så avstår föräldrarna mat. Och när föräldrarna avstår mat, då märker barnen det. Då försöker barnen hjälpa till genom att äta upp sig i skolan istället. Så försöker man angripa problemet som barn. Och det ansvaret ska man inte behöva ta som barn. Och då behöver man inte bli uppläxad av Svenska Dagbladets ledarsida som säger, gå och köp havregryn. Jo, man behöver ibland diskutera hur man ska leva sitt liv. Och det är ett otroligt underbetyg åt oss i Sverige att vi inte kan någonsin diskutera hur man ska leva sitt liv. Nej, det här stickspåret är ett underbetyg. Det här är inte ett stickspår. Du skriver så här, att inte ha råd med hämtpizza, halvfabrikat och frysta färdigrätter ska inte beskrivas som att barnen hungrar. Menar du då att de som har ekonomiskt svårt köper pizza istället för att köpa mat? Jag menar exakt det jag säger. Om man menar hunger så ska man mena hunger. Om säger man hunger så ska man mena hunger. Och att inte ha råd med att köpa färdig mat är inte hunger. Mm. Det finns massor med mat man kan äta om man behöver få i sig mycket energi. Vad säger du om... Som är billig det inte, alltså. Det finns billig mat, säger Lena Andersson här. Finns det billig mat som även... Det finns billig mat, men fokuset på billig mat kommer inte att lösa samhällsproblemet. Det som det här handlar om är ju någonting mycket större och mer komplext än så. Och man kan inte bortse från det större sammanhanget. Men då får jag fråga, vad har vi haft för samhälle i 100 år? Vi har haft en välfärdsstat som är mycket stark i 100 år. Och den håller överhuvudtaget inte. Den har stora luckor och det är alla de politiska partierna ansvariga för. Och nu har vi en global ekonomisk kris. Vi har krig i Ukraina, vi har en skenande inflation. Vi har familjer som far väldigt illa. Och just då måste man tänka på vad man köper för saker. Men folk tänker på vad de köper för saker. Ja, det gör de säkert. Men om de hungrar så måste de tänka ännu mer då. Ja, eller så måste också politiken se sitt ansvar att gå in och understödja. Men vi har ju haft så mycket understöd i 100 år. Vi har haft bidrag och vi har haft skolluncher och vi har haft allting. Det har uppenbarligen inte hjälpt. Det har hjälpt och det har gjort samhället bättre och vi har strävat efter mer och försökt göra saker ännu bättre. Vi har ju lett till ett förfärligt samhälle där nu människor lever i armod. Samhället är väl mycket bättre nu än för 100 år sedan? Lena Andersson, får jag fråga dig så. Ska man tolka din debattartikel att om man kan så vill man och klarar av att mätta sina barn?
Jag vet inte om man ska tolka det på något annat sätt än att, det är en politisk retorik som är ohederlig. Därför att menar man hunger så måste man angripa vad hunger är för någonting. Och om man är hungrig på måndag lunch och inte äter frukost så måste vi diskutera det. Vad ska man äta till den frukosten? Det här är mycket konkret. Om det är farligt att lämna sig föräldrarnas vård över helgen, det är inte klokt alltså. Alltså, om barnen hungrar efter att vara med föräldrarna i 2,5 dygn, det är faktiskt inte klokt. Ska vi inte ta hand om barnen permanent då? Det är klart vi ska handla om... Men från statens sida. Ska vi ta hand om barnen? Ska staten ta hand om barn som inte går hungriga? Ska föräldrarna ta hand om sina barn? För det går ju inte. Vad säger du om det, Erik? Jag tror att föräldrar kan ta hand om sina barn och misslyckas på samma gång. Jag tror att ett samhälle kan vara välfungerande med brister på samma gång. Jag tror inte att det är en binär fråga där det antingen så ska barnen omhändertas av staten eller så är allting bra. Jag tycker att det är en antiintellektuell hållning och jag tycker att det är märkligt att vägra förhålla sig till att maten som har stigit i pris mest är en del av hushållsbudgeten, men där allting har blivit dyrare och det blir svårare och svårare att planera och där det inte hjälper att ha en uppfostrande retorik där man säger att ni är oförnuftiga och dumma och dåliga. Då hinner vi faktiskt inte mer än så. Tack så mycket Lena Andersson. Tack. Och Erik Rosén för att ni kom hit. Cecilia.